Så jag går in på hästens. Jag tänkte ju, brorsa, jag har budget. Och så han pekar på en säng. Skön säng, fin säng. Jag bara, Anton, vad går en sån här bad boy på? Bad boy? Han bara, den där. Den här standard varianten. Han bara, den börjar på 650. Jag låg där på min mamma. Jag har aldrig blivit så fattig så snabbt. Jag kan berätta varför de är så dyra. Typiskt Hampus. Säg inte att du hade hästens. Våra svängramar är tillverkade av massiv noggrant utvald furu från skogar i norra. Jag trodde han skulle säga Taj Mahal, guld från Madagaskar, någonting. Jag kan tillägga en sista grej. Ett inbyggt ventilationssystem. Sverige, vi har samlats för att återigen bringa er Sveriges enda och just nu mysigaste talkshow. Då är vi igång. Jag heter Anis Donomina och den här showen gör jag tillsammans med min vapenväninna Behrouz Badri. Tjena Behrouz, fan är läget då? Det är bra själv. Idag är det måndag. Ja. Det betyder igår det var söndag. Exakt. Och det, vad var det för söndag? Första advent. Och jag känner ingen som gillar julmys mer än Berra. Så därför Hampus, vår producent, som också är med, hej Hampus. Hej. Mr. Witchill. Han tog initiativet, vuxen som han är, och köpte den här ljusstaken. Och Kevin tog initiativet och köpte chokladpraliner till dig. Det här är, ska ni ge mig dåliga besked när jag händer dumla grejer? Vad är det här? Så jag tänker att vi ska tända ljuset, ja. Men innan vi tänder ljuset så vill vi säga tack till Coca-Cola som är huvudsponsor till Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Då är vi igång. Okej, nu tänder vi ljuset. Kan du lägga lite julig musik här i bakgrunden? Så här. Dun, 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 dun. Okej, alla. Skämde ut sig live. Jalla. Ja, bra. MC. Fire. Vet du vad du borde ha? Du borde ha tändstick. En eldkastare. Ja, en eldkastare. Vad är det? Tänkte de här ljusen, vad är det för fake? Nej, men du borde ha sån här tändsticka. Ja, jag vet, men han tänkte inte så långt, Hampus. Ja, okej. Okay. Det har inte kommit till Borås. Du drog fram din John Silver. På den där. Okay. Men det här är ett avsnitt, det är jag bara ett solavsnitt och vi ska prata om massa grejer. Mm. Jag älskar våra solavsnitt. Det här är mysigt. Ja. Och jag vet att men det här är våran ventil. Det är vår egen tid. Vår egen tid. Som är eran tid. Exakt. Så tryck på like om ni kollar på YouTube och sånt faktiskt. Också. Men som du ser i mitt ansikt, jag har bättre hy än vanligt. Vad har hänt? Jag har sminkat mig. Eller jag har inte sminkat mig, jag har blivit sminkad för att jag har precis spelat in, den här veckan har jag spelat in en hel säsong utav ett tv-program som heter Detektiverna. När kommer den? Det kommer i mars, tror jag. I samma veva så har du, Berra, imorgon har ni sista dagen för inspelningen av Bäst i test. Ah. Så att först så kommer Bäst i test gå, sen kommer Detektiverna som är lite samma koncept fast kanske lite annorlunda. Så det är kul för det kommer finnas mycket tv. Inte nog med det, den här helgen, det vill säga ni ser det här på måndag, nu i helgen så gick vårt program på Smartare än en femteklassare. Just det. Och jag vill inte spoila det för det är kanske folk som inte har sett det. Nej, så gå in och kolla. Men det vi kan konstatera är att jag är dum i huvudet. Vi kan konstatera att det är nagelbitare. Det är riktigt, det är tight lopp. Det är tight lopp. Och vi sen allt kom ner till allmän bildning. Ingen av oss hade koll. Hampus, tror du att du är smartare än en femteklassare? Nej, jag tror inte jag hade levererat i det programmet. Jag tror jag är smartare rent så här, socialt. Han är bättre på haffa gäris än en femteklassare. jag är nog mer street smart. Han bara, det beror på, alltså det är matteprunni. Om det raggar tjej, jag är utklassad honom. Jag är PhD. Exakt. Men grejen att de här femteklassarna som vi hade, de är ju dopade. Ja, 100%. Det är inga femteklassare det där. Nej. När jag gick femma, jag kunde inte de här grejerna som de kan. Nej. Och de skriver också sina svar när vi gör. Ja. Alltså det tog 2 sekunder när de hade klarat sina svar. Men det ligger också färskt i deras minne. Det är som körkortsboken. Vi alla är och körkort. Ja. Om vi alla hade gjort teorin idag, vi alla hade felat sönder. Men vissa föds ju, alltså jag kan tycka att det är lite orättvist. För att vissa föds faktiskt smartare än andra. Ja, men vissa föds snyggare än andra. Har du sett dig själv? Du kan skära parmigiano och reggiano med dina käkben. Har du sett mig? Jag ser ut som en truck. Det är livet inte rättvist. Vad ska jag säga till dig? Nej, men jag vet inte fan. Alltså det... Det har på samma dag en poäng. Faktiskt, du hade rätt. Sen vi har folk som bär det. De är snygga och smarta.
Äsch, jag är en blandning av er två. Ja. Nej, men kärleksbarn. Exakt. Om Anis och Hampus var barn, då var mig. Ja. Nej, men vad skulle jag säga? Nej, men de här femåringarna, det är Elon Musk-människor som är fem år. Alltså, hur ska du utmana? Det här är bara Berra som försöker motivera sin dåliga insats. Ja, alltså. Egentligen, det var tjock efterblivna ungar. Varför inte ja, ännu mer? Det var en. Jag bara, är du fem år på riktigt? Jag bara, har du lägg? Kan jag få se ditt lägg? Han bara, va? Jag bara, omöjligt att han, är, eller, att han går i femma. Ja, nej, men det var, de var smarta. Men de är, det är vi som är åsnor också. Ja. Alltså ska tilläggas. Det är, kombinationen som ger kontrasten. Ja. De är ubersmarta, vi är uberåsna. Men det var ett tillfälle, jag vet att de tog med det här i trailern. För de pratade om nutidsorientering. Mm. Vet du vad det är, Hampus? Nej. Vet du vad det är? Jag trodde de sa nutidsorientering. Jag bara, det är när man sådär springer i skogen. Fast man gör det i nutid, ärligt. Ja. Men det är nog helt annat. Du springer i skogen och medveten. Då är det nutidsorientering. Men hur har det gått med bäst i test? Alltså det har gått bra. Alltså. Grejen är att jag har gjort, ja, men vi har gjort liksom våra grejer, vi har gjort smart under femte klass, vi har gjort lite andra produktioner, men det här, det är ändå så pass stort för att man vet att det är ett stort tv-program. Ja. Man vet att det är så här, det blir liksom allvarligt på ett annat sätt. Och jag har gjort det med Johan Pettersson, Maria Lundqvist, Mauri, Charlotta Björk, det har varit vi fem som har gjort det. Så att jag har också vetat att så här, ja, men som Mauri eller Maria Lundqvist, det är ändå ikoner. Ja. Det var några gånger jag bara, man har ju alla loger med alla namn på. Sen jag bara, fan, det är, så här, det är mitt. Alltså, jag blev så här, va, alltså, så här, jag kollar på henne, jag kollar på honom. Alltså, jag blir så här, inte att jag ska liksom nedvärdera mig själv, men jag blir ändå så här, oj, nej, jag är här. Du är ju färsk. Ja, och jag är ju den som kanske är en av de mest okända i den här konstellationen när det kommer till bredden. Ja. Det finns ju liksom, vi har ju en viss skara människor där folk kollar på våra grejer och tycker det är nice. Och sen finns det ju många som inte har någon koll alls. Nej. Så att för mig var det ändå så här, det är ändå svenska ikoner. Det var lite så här, det är svenska ikoner och jag. Ja, jag vet exakt. Alltså det. Förstår du? Jag har ju varit exakt den sitsen. Mm. Och jag vet bara så här, att man sitter där. Rätta mig om jag har fel nu. Mm. Men man sitter i den här soffan. Och de här programmen, detektiverna som jag gör nu, det är lite samma grej. Det handlar ju om att man, för att tiden är ju uppdelad. Man får så här mycket tid du pratar och i bild. Man vill ju att varje gång man pratar i bild ska det vara pissroligt. Mm. Och man sitter med de här proffsen. Mm. Alltså typ Maria Lundqvist. Vi gjorde ett program med henne som heter LOL. Som går 28 december på LOL. Eller på Amazon Prime. Amazon Prime. Det är ett hysteriskt program. Där var det Pia Johansson, hon och Henrik Dorsin och Johan Ulveson. Bara proffs. Bror, jag står där. Jag bara, varför är jag här? Exakt. Så kände jag. Exakt. Jag bara, det var ett program med Sveriges i särklass största komiker. Mm. Och det gick ut på att få andra att skratta. Mm. Och jag har alltid sagt så här, jag är inte roligast av alla men jag jobbar hårt. Lalala. Men jag bara, vad fuck gör jag där? Och jag kan tänka mig att för det blev det lite samma sak. Ja, verkligen. Och det blir så här, typ som Johan Pettersson. Ja. Jag har ju sett han på så här, det fanns ett program som heter Kaffe Bash och Partaj. Han imiterar ju arga snickar och alla. Han är ju ikonisk tycker jag. Han är ju jävligt skön. Mm. Det blir bara så konstigt att så här, du vet, någon du kanske har sett i din barndom så länge, helt plötsligt du delar samma show med dem. Man snackar skit i logen och man umgås och liksom, pratar om livet. Och. Förstår du? Så det blev så här, det blev lite så här, man fick så här verklighets, alltså man, det blev lite verkligt för det. Man blev så här, oj. Och du vet så här, jag kommer ihåg så här, första, det är 10 avsnitt som vi gjorde. Gör ni också 10? Nej, det är 7. 7, okej, men vi gjorde 10 och typ de första avsnitten. Jag märkte så här, du vet, de presenterar alla publiken, kommer in så här. Det, man har ju ändå kameravanor. Vi har gjort ändå 3 och vi har gjort olika saker med olika program ändå som jag ändå har gjort. Men då var jag så här, då kände jag för första gången så här att oj vad axlarna väger lite. Så här, uff, det kändes som att jag hade på mig en blyväst, du vet. Då jag skulle göra min presentation, skulle jag dansa, jag satt mig i soffan, jag bara kände så här, jävlar vad tung, vad tungt det är att andas. Och bara kände mig, fan jag är lite nervös. Och så är det de här proffs som bara kör. Jag bara, fuck och det, jag måste. Det, de får det att se så fucking enkelt. Ja, de bara, och det, Mauri, han också skön så här. Sen, jag bara, alltså det, då blir man ju stressad av att man blir stressad. Ja. Så, du vet, så här, jag bara försökte köra mina grejer. Du, vet, det, så här, du måste väl också ha så här, du måste också försöka hitta din liksom plats i det här. Ja! För att man kan inte, det, sådana här program, de är kastade på ett sätt av en anledning. Mm. Finns en anledning till att Babben och David bara, Berra ska vara med. Exakt. Och det är för att de har sett att det finns
finns en yta som, ja, du, som är som en fotbollsmatch. Det finns, jag kan fylla en funktion. Ja, men du är vänsterback. Ja, och det är där vänsterbacken, han kommer inte stå och göra bicicletas i mål. Utan han... Säg vänsterytter åtminstone. Okay. Du behöver inte säga striker, men säg inte vänsterback. Okay. Enbent bänkspelare. Säg åtminstone det ytter, farlig ytter. Nej, bara han är mitt. Så han jobbar uppåt och bakåt. Playmaker. Håll tätt framåt, fullt tätt bakåt. Sådär, tack. Men det måste ändå ta lite tid. Och det gör det säkert för dem också. Sen är det väl enklare för folk som är mer erfarna. Men det tar lite tid att bara hitta sin plats. Ja. Och sin tonalitet. Ja. Typ. Alltså det första avsnittet, då märkte man alla var lite så här. Jag sa något, då sa någon. Alltså alla pratade lite mun på varandra. Vi var lite så här, alla var ovana med varandra. Och konceptet är nytt. Du vet, David och Babben, de är ju jävligt proffsiga. De har ju sina, de kör ju sin grej. De har gjort det där 8 år eller vad fan de har gjort. Det är som att vi ska ha en gäst. Och vi kan märka på en gäst att han är proffs. Men när han kommer hit så blir han lite så här. För att vi har ju våran jargong. Vi vet ju hur vi ska pusha in där. Och då var alla lite fyrkantiga. Sen så liksom, ja men du vet, ja, man hittar det ganska snabbt. Jag kände bara så här, fan du vet så här. Jag gjorde mina grejer, men man blir väldigt kritisk. Man blir så här, är det bra? Är de nöjda? Ja, man börjar ju också väga sina ord lite på guldvåg. Att man säger, jag hade många tillfällen, sen är det, de klipper bort mycket, vilket är skönt. För jag har haft många, jag har lärt mig att man ska ändå försöka. Alltså man kan inte sitta och vara försiktig heller. Utan man ska bara ut med skiten, sen klipper de ändå bort det som är tråkigt. Så jag hade vissa grejer på detektiverna som var pissroliga. Alltså det jag verkligen hittade, det riktiga sådana anis att bära one-liners. Mm. Och sen var det vissa som bara inte flög alls och det var helt tyst. Ja. Och jag bara, Jag vet inte hur ni gör, men vi gör så här, vi spelar in en show, vi kommer dit typ 11, 11.30, käkar lunch, går in i sminket, gör oss i ordning, 13 myggar vi på, sen 13.30 börjar showen, första showen. Sen håller vi på till typ 16.30, sen är det middag, tidig middag, sen kör nästa show igång 18, så det blir 2 shower per dag. Ja. Så man får ändå lite andrum. Ja, vi är väl samma, men vi börjar 7. På morgonen? Ja. Och är klara 7 på kvällen. Vad gör ni 7 på morgonen? Nej, men jag tror att ni börjar inte 7. Alltså showen börjar inte 7. Nej, showen börjar 7. Utan de första sminktiderna är 7. Och tjejerna behöver mer tid. Jag behöver 15 minuter i sminket. Så min taxi kanske kom 8. Så att vi kanske börjar, jag tror vi rullar vid 9 första. Det är fan tidigt 9. Ja, så är vi klara vid 1. Är du inte seg 9 på morgonen? Efter, nej, men jag är ju van att gå upp tidigt på morgonen. Det här är 2 morgon för mig. Men så är vi klara mellan 12 och 1. Käka lunch, 14.30 börjar andra bandningen, vi klarar vid 19. Ja, jag fattar. Men det, man är så, alltså idag, jag är helt slut. Ja. Jag är så slut, den här veckan också, jag har gjort det varje dag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag den här veckan. Du vet, jag haltade in på kontoret idag. Nej, jag känner det. Det är så mycket intryck och man blir så utmattad. Och för mig är det så här, jag är så jävla mån om, du vet, jag skiter i tävlingen, jag vill bara att vi ska göra ett underhållande program för svenska folket, för det är där det vi får betalt för. Det var en sån grej som jag inte tänkte när jag gjorde bäst i test, utan jag var så tävlingsinriktad att jag nästan fick tona ner mig själv. Oj. För att jag var liksom bara, vart är min varuffa, jag ska ha 5! För att jag tyckte jag var bäst. I vissa grejer, fast men sådär har vi varit mycket också på det. Alltså att folk liksom såhär, men gjorde han verkligen? Hade han båda fötterna i marken? Nej, men det ska man göra, men det kommer till en gräns. Sen, jag hade liksom lite folk från mitt team där. Och de bara, Anis, kom ihåg, det är ett underhållningsprogram. Det är inte en tävling i slutet av dagen. Skit i de här grejerna, garva bara. För det spelar ingen roll vem som vinner. Det är ingen som går runt och bara, han som vann i bäst i tävling. Utan man ska bara vara sig själv och vara rolig. Det är det man vinner på. Nej, men 100. Och det var ändå ganska nice. För det är ganska tight inspelningar. Du spelar in 2 en dag, du kanske leder en dag, pang, 2 igen, leder en dag. Alltså det är så här hela tiden. Det är pang. Alltså vi har manglat. Och nu har vi har spelat i 9 avsnitt. Nu har vi 1 avsnitt kvar. Alltså imorgon är det halvdag, Jani. Imorgon är halvdag. Fan vad skönt. Vi mörsade hela skiten på 4 dagar. Oj, jävlar. Ja. Plus att jag var här. Vi var ju här i tisdag, spelade en söndagsvideo. Vi är här idag, så jag ska upp imorgon och sända radio. Komma hit, filma 2 YouTube-videos och byta däck på min bil. Jag ska vara Bambi på Halis med mina sommardäck. Sen ska jag stand-up på kvällen, sen tar jag helg. Ja, men det är hårt. Alltså, det är intensivt. Ja, men det är högsäsong. Ja, det är högsäsong. Och vi älskar det då. Ja, men det är nice. Jag måste bara säga att så här, första dagen jag gjorde det, då var det som du sa. Det var så jävla mycket intryck. Oh. Bara det suger i musten nu. Jag bara, alltså, jag kommer gå sönder om det är så här. Så typ säger jag bara, fan, jag måste det så här, bra mindset. Det kändes som att jag skulle ut i en boxningsmatch. Och någon har gett mig handskar. Jag bara, men vänta, jag har inte ens fightat. Alltså, sen där, det står han, den här Gypsy King eller vad han heter. Tyson Fury. Tyson Fury. Jag ska slåss mot honom.
Men det var så det kändes första dagen. Ja. Jag bara, fan, jag måste liksom boosta mig själv. Jag gick och köpte magnesium, jag vet inte vad. För att så här, för jag har hört man förlorar mycket magnesium när man är stressad. Och sen så körde jag andra. Men man har den här tanken i huvudet hela tiden. Är det bra? Är det nice? Är det till? Att man blir som en golden retriever som söker bekräftelse. Som bara, hey, är det här bra? Ja. Sen var det... Så där var du när vi började göra söndagsvideos också. Kommer du ihåg det? Ja, du ringde mig efter vi spelade in första videon. Jag redigerade den. Bara han ringde mig 4 gånger. Han bara, var det verkligen bra? Var det bra? Jag bara, bro, du är född för det här. Tänk inte på det. Jag vet. Men det är för att man är osäker. Ja. Och det är ny mark och allting sånt där. Och sen kommer man in. Sen vänjer man sig. Men det jag skulle komma till också med den här fina historien var att sen hade det gått 2 dagar. Du kommer till 3:e dagen ska spela in. Och jag är lite så här fortfarande så här, jag har haft allt ifrån stress och hit och dit och jag började ändå komma vara så här. Och en grej som var också nice, det var att så här, jag kände så här. Antingen kommer jag gå runt och inte säga att jag är stressad och så kommer jag låtsas och göra med alla Charlotta Björk, Johan Pettersson, alla de här. Och så ska jag liksom bära på det här själv. Eller så bara säga det till alla. Och så tänker jag att jag har dem, vi har varandras rygg där när vi är på scenen. För jag sitter ändå i soffan med dem. Så jag gick och sa det. Jag bara, fan, jag kände så här, jag var stressad, lite nervös. Och de bara hypade, de bara, men vi är också hit. Och då kände jag så här, jag kunde dela den där grejen med dem. Och så när vi gick upp, då var vi som ett lag. Ja, när vi håller varandras rygg. Om jag dör, de kommer bära upp mig, förstår du? Och den dagen går jag till sminket. Jag var typ sen, en halvtimme sen till mitt smink. Och sen när jag kommer, det är 2 stolar. Då sitter Babben på ena stolen. Så jag sätter mig, jag bara tjena, vi pratar sådär. Och sen så bara säger hon, jag tror hon frågar någonting. Ja, men hur känns det då? Jag bara, jo, men det känns bra liksom. Och det är bara, ja, men så här, jag vet inte vad jag sa. Jag sa någonting så här, man vill bara att det ska bli bra. Eller ja, man någonting sådär. Och då sa hon bara, du, ska jag veta en grej? Du ska göra precis som du har gjort hittills. För det har varit så jävla rolig. Så underhållande. Du är så kvick i dina kommentarer. Alltså hon sa sådär. Alltså. Den här magnesiumbrorsen. Jag kastade den åt helvete. Det var som att jag fick anabola rakt in i kroppen. Alltså. Jag bara. Jag bara tack. Jag är på benen smig om mig. För jag blev typ rörd, glad, ledsen. Jag blev helt halt. Så jag gick och satte mig i min loge. Jag brukar alltid göra lite mindfulness. 5 minuter. Sen jag gick ut. Jag var alltså från det ögonblicket när jag fick den där. Som när jag ringde på söndagsgrejen. Jag kände så här. Gör bara din grej. Tänk inte för mycket. För man kan övertänka. Jag kan övertänka mycket. Då brorsan, då släppte det. Sen dess har det varit att jag har liksom njutit istället. För att jag har gått runt och varit stressad. Kommer du ihåg när jag skulle gå ut på scenen? Oh. Alltså grejen att det var inte heller så länge sedan. Eller det kanske var 2 år sedan. Eller jag vet inte hur länge. Nej, förra våren, 1,5 år sedan. 1,5 år sedan. Och jag skulle ut på scenen och jag var inte heller van att det var 1000 personer alltså, i salen. Gjorde stand-up i Göteborg, utsålt på Stora Teatern som är väldigt maffig teater. Och Berra skulle gå ut och sätta igång showen. Då var du också nervös. Jag gav en minut monolog. Han gick i cirklar och försökte komma ihåg det. Jag fick hjärnblödning. Jag var sönderstressad. Och jag visste också så här, att när jag går ut, folk kommer se mig och tänka, fan vad kul han är här. Och bara, nu ska han göra något nice. Och jag tänkte så här också, nu kommer det säkert hända något nice. Men vad? Ska jag prata? Alltså min kropp var Estonia. Men då innan vi gick ut, då jag var helt stressig och jag försökte ju repetera mina meningar, tänka på det. Jag sa ju fel hela tiden. Sen till slut, du sa också bara till mig, du bara, då vi kastade de här grejerna. Du bara, lyssna. Glöm aldrig att vad den som händer där ute, du är Berus fucking badre. Du höll mig så här i ansiktet, så här. Brorsan. Jag såg brorsan elden tändas i varandra. Där brorsan. Jag gick ut så här på scenen. Det var sådär ett ögonblick där jag bara, nu lägger jag ner den här tankeverksamheten och nu fucking kör jag. Ja, det är en nice känsla där. Det där, alltså det är helt sjukt. Alltså, det är redan nu jag behöver äta magnesium. Jag känner direkt, jag får stress på sådär. Jag blir evig, good in fight. Det är fina ögonblick. Ja, vi måste ju göra något märkvärdigt när det är premiär. Ja. Alltså vi måste ju, jag menar, vi skulle kunna hyra min bio eller vi gör någonting. Ja, brorsan, det låter som att
I min förening ja, jag bor... Berätta, folk kommer tro att du vet den andra Floyd Mayweather. Vi har en liten biosalong i huset där jag bor, man kan hyra. Det hade ju varit fett nice. Det kan man göra, hämta släkt och vänner och släkt och vänner, vi, kan man tända engångsgrill sen i början av showen. Du kan gå ner som SF Bio. Den här filmen är regisserad av Steven Spielberg. Jalla, imshi. Det är bättre att du gör det i början. Sen efter, du brukar ju skådespelare gå på sin efter. Vi satt här för 6 veckor sedan. Nej, vi satt här för en månad sedan. Och pratade om min köttdiet. Just och jag det. Frågade dig, hur länge tror du jag håller? Du bara 4 veckor till. Mm. Jag la in i min kalender vilket datum. Det är 30 november idag. Det är dagens datum. Och du trodde jag skulle ge upp. Och jag har inga planer på att ge upp. Jag kan inte gå tillbaka. Jag måste göra det där. Alltså jag lever den här dieten. Ja, 30 november, det var det. Ja, det var en månad sedan vi spelade in det. Men okej, då måste vi ändå göra någon form av analys här. Ja. Alltså, hur länge har du gjort det totalt nu? 6 veckor. 6 veckor. Vad har du hunnit känna under den här perioden? Jag känner mig mycket rakare i mitt mående. Det vill säga att det går lite upp och ner. Det är för att du är... Alltså är det för att du är utmattad, utmärgad eller för att du känner dig fräsch? Nej, alltså jag känner mig pigg. Men jag känner mig stadig. Annars, det är att jag vaknar, jag är trött, jag får in mig lite carbs, jag blir pigg, sen den energin rinner ut, jag fyller på med ny energi och så håller du på så där. Men eftersom att nu lever min kropp på fett så är den, håller en mycket stadigare linje. Mm. Och jag är maskin från när jag går vaknar till jag går och lägger mig. Så det har jag märkt. Jag har inte tagit så här värden och sånt än. Det måste du göra. När ska du göra det? Snart. Jag har bara haft kaos den här veckan. Och det här gör man för att man ska kolla att det inte är kaos där. Ja, men jag vill se hur min kropp mår av det här. För den mår ju, jag känner ju att den mår bra. Men vad säger jag är doktor? Om han bara, du kommer få tumörcancer om du fortsätter. Fuck, vet jag vad det är. Jag är inte nutrinist. Men det känns väldigt bra. Och jag är så van. Livet, allt är rutiner. Alltså allt är rutiner. Om du går och tränar varje dag efter 6 veckor, om du inte går och tränar, det kommer vara något som saknas. Så att nu, det här är så standard för mig. Och det är för att den passar mitt liv så bra. Det tar 5 minuter att göra middag, det tar 5 minuter att göra frukost, det tar 5 minuter att göra lunch. Jag tycker det är genuint personligt. För min smak, det är fett gott. Så att det ska bli intressant. Vill du sätta ett nytt preliminär datum? Ja, du... Ska vi sätta 30 januari? Det är om 2 månader. Ja, det kan vi sätta. Det ska bli intressant att se om jag håller. Alltså om du kör 30 januari... Då, ja. Alltså, och lever fortfarande. Antingen det kommer vara en riktig säckpotatis som är istället för det här. Eller det kommer vara riktiga du. För, alltså, antingen kommer du ha dött innan dess. Ja. Peppar. Eller jag kommer vara bodybuilder. Men grejen är så här, du måste kolla dina värden. Plus att du måste liksom... Du får inte liksom kolla på TikTok och ha det som källa för sådana saker. Nej, just det. Min TikTok-källa är TikTok. Men jag vet, du har helt mardröm. Du måste kolla upp de här grejerna. Jag tror att du ska ha varierad kost. Plus, jag måste också säga en grej. Om det handlar om att du vill komma i form, alltså inligt, eller om det handlar om din figur eller vad du pratar om. Bara för att man liksom går ner i vikt då, om man ska fokusera på det. Det behöver inte heller betyda att det är bra. Nej. Men jag det kan vara kaos. Om du svälter, du går också ner i vikt. Men det är inte ett bra tillstånd att vara i. Hampus kom till mig. Han bara, jag tittade på ett poddavsnitt för 3 månader sedan. Och sen tittade jag, för han redigerar ju ett nytt avsnitt. Och han bara, jag såg skillnad på ditt ansikte. Eller jag ser skillnad på ditt ansikte. Och jag ser själv. Alltså när jag ser bilder på mig och skit nu. Sakta men säkert. Jag har gjort den resan förut. Sakta men säkert. Men jag ska berätta en grej som hände mig. Näck nu emo. När du gjorde det där och det här, jag kände att du var extremt besvärad. Ja, nej, jag är inte besvärad. Nej. Jag vill bara så här. Jag vill inte ha någon dålig energi nu, eller? Nej. Du kommer garva, men det var bara en situation där jag blev ordagrant tagen på sängen. Och varför det är roligt ska jag förklara. Jag har en jätteskön säng. Okej, min säng hemma, den är 2,10 bred. Mm. Okej, jag får plats med ett helt fotbollslag där. Snövitt och då skyddvärme på plats. Riktigt så. Men den är uppdelad i 2. En hård sida, en mjuk sida. Så det är 2 olika madrasser. Sen är det en madrass över. Men om man gör någon eventuell fysisk aktivitet i den här sängen, då det kan tendera att dela på sig. Ja. Och är man riktigt fysiskt aktiv, då man kan liksom åka ner emellan. Är det sant? Och det är skräck. Nu har inte jag så mycket fysiska aktiviteter i min säng. Du kör lite skön stretch cardio. Men när jag tidigare, när jag var till exempel i relation och sånt. Och varför pratar du som att du har steriliserat dig? Och det var mer trafik i denna utsagade säng. Då kunde det här uppstå. Så jag har tänkt i flera månader, bara fan, jag måste ha en ny säng. Jag tänkte så, men jag tar utdelning, för säng, det är dyrt.
Så jag satte en budget för mig själv. Jag bara, men jag ska köpa hästens. Jag bara kan tänka mig eventuellt att lägga mellan 150 och 250 lax på en säng. På en säng? Ja, men förutsatt att jag provligger den. Och jag känner, alltså inte, alltså menar du fysisk aktivitet? Nej. Jag menar, lägger mig du för... Bara, den delar inte på sig, jag tar den! Jätteskönt, 350 000! Nej, men för att liksom sova. För att jag tycker sömn är jätteviktigt. Men hur ska du kommer ligga där 5 minuter. Han kommer säga, nuddar madrassen din nacke? Du bara, han bara, det är skitbra det här! Okay, ja. Hur ska du prova? Du får inte ta med den hem. Nej, men jag bara får en känsla. Ja, okej. Okay. Okay. Sen man kanske kan gå på, han får sälja skiten till mig. Han kan säga, den här, det är uppstoppad häst, fan vet jag. Men, så jag går in på hästens. Jag tänkte ju, brorsan, jag har budget. Hur, vadå? Alltså, det är 200-250 lax. Det är inte så jag ska köpa Ikea. Jag går in på hästens, det är en butik på Birgalsgatan. Okej? Okay? Ja, brorsan, en sängbutik som har butik på Birgalsgatan. Ja, där luktar lånelöfte. Jag går in där, okej? Okay? De har en säng, den är bakom rep. Den, jag bara, jag ska inte testa den. De bara, den här du köper men du ligger på en madrass bredvid den. Den är för dyr för att du ska ligga i den. Så jag kollade inte ens på den. Så jag kollade på att det var en kille som jobbade där. Jag bara, hej, jag heter Anis, jag är sugen på en ny säng. För jag tycker det är viktigt att investera i sin sömn. Man kan inte sätta ett pris på hälsa. Men du gjorde hans jobb åt dig. Nej, han bara, det är sant, du är mycket du är smart. Jag bara, tack bror. Han bara, följ med mig hitåt, det är den dyra avdelningen. Nej, så han bara, okej. Okay. Så jag bara, men så här, jag har ingen koll. Så jag bara, vad är grejen med hästens? Jag bara, utöver det rutigt lakan. Så han, de hade en sån här display-grej där de visade exakt varje lager, vad det är för något. Han började säga ord jag aldrig har hört förut. Det enda jag visste var för varje bokstav han sa att det gick upp en lax i pris. jag var skitsamma, jag har budget. Vad ska snacka han om? Jag vet inte vem jag är. Det är anstånd i mina, vad då tror han? Så jag bara, okej, men så här, jag bara, vad är liksom standard? Vad är storsäljaren? Jag bara, vilken är liksom... Storsäljaren också. Jag bara, vilken är den som gemene man köper, som köper hästens? Han bara, det är den här. Och sen pekar på en säng. Skön säng, fin säng. 1,80 var den. Jag bara, jag kanske vill ha 2 meter. Han bara, vi har alla size och storlekar. Jag bara, okej. Okay. Jag lägger mig i den. Han bara, den här, ena sidan är mjuk, ena sidan är hård. Du kan välja om du vill dela. Jag bara, jag gillar hård. Jag bara, för det är bra för min rygg. Han bara, men du är mycket klok. Voilà, jag märker att du är smart. Han bara, du säger bra saker. Jag bara, tack, respekt. Så jag provligger den här sängen. Jag bara, men det finns jättemånga sängar kvar. Jag bara, ska jag testa lite? Men jag frågar. Jag bara, Anton. Jag bara, Anton. Vad går en sån här bad boy på? Bad boy? Han bara, den där. Den här standardvarianten. Standardutförandet. Han bara, den där för fattiglappar menar du? Ja. Han bara, den börjar på 650. Jag låg där på min mamma. Jag har aldrig blivit så fattig så snabbt i hela mitt liv. Brorsan, du får välja lägenhet eller säng. Jag har en säng men jag sover på Stureplan. Bror, jag bara 65. Han bara, nej, 650. Du jag bara, alltså, som är, jag bara, som är 650. Han bara, det börjar där. Jag bara, okej. Okay. Han bara, då det ingår det extra örngott. Jag har sagt bra saker. Jag har sagt att du kan inte sätta... Du har gjort pitch, du har gått på avslut på dig själv också. Jag har sagt att du kan inte sätta pris på din sömn. Det är vad du kan sätta pris. Det var vad jag lärde mig. Jag är hellre vaken resten av mitt liv än att lägga 650. Och jag vill inte visa honom att jag inte har råd. Så jag bara, jag fattar, jag självklart, ja. Jag bara, vad finns det mer? Kanske lite billigare alternativ. Han visar mig en fängelsesäng, de hade redan hört. Han bara, du kan få den här för 200. Han bara, då ingår det där gallret du kan lägga runt för optimal upplevelse. Jag bara, okej, det är ett stort beslut, jag ska gå hem och fundera. Han bara, här, ta mitt kort. Så jag tog hans kort, jag slängde det i papperskorgen utanför. Jag har också gjort den där. Mamma, absolut, när stänger ni? De bara, 18. Jag kommer tillbaks. When do you close? Jag bara, kan du lägga undan? Jag kommer tillbaks. Jag måste bara prata med Anna, för jag är övertygad. Ja, med det sagt, hästen, kan ni göra något samarbete mot? Brus, alltså jag, när han sa ordet börjar på 650 000 standardutförande. Det var som att någon sköt mig i bröstet. Jag var så, alltså det var, nej, men alltså, jag bara, what the fuck?
Men alltså, jag visste att det är dyrt, men att det är 650 lax. Nej, men det är orimligt. Alltså det är det sjukaste jag hört. Men alltså, vad gör den här sängen med dig? På gud, jag vet inte om den gör din bokföring eller är det någon tjono som kryper runt i madrassen och masserar dig såhär? Jag vet inte, men jag det är det sjukaste jag hör. Ja, och den, vet du, den här sängen, det finns en annan. Den Grand Vividus heter den eller såhär. Grand Vividus maximum i ditt ansikte. Det var den som var liksom i, bakom rep. Den, jag fick inte provligga den. Vet du vad den kostar? Drake har en sån hemma. Drake. 7,8 miljoner kronor. För en fucking säng. Mannen, oavsett vilket djur du har stoppat i den här sängen. Eller hur de har packat fjädrarna. Hur kommer de fram? Hur sitter de på kontoban? Ja, men jag, vi säger, ska vi säga 7? Nej, 7,8 tycker jag. Beslut. Jag vet inte. Hur kan de motivera? Jag vet den där inte. Sängen kan ju inte ha kostat dem mer än 100 000 att göra. Jag vet inte. Eller har jag fel? Alltså, säg att den kostar 1 miljon. Säg att den kostar 2 miljoner. Men hur kan en säng kosta 2 miljoner? Men säg att de har hämtat hästar från Kilimanjaro, från toppen av berget. Jo, men då har han sagt knacka ut den där. Ding, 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 ur berget. Det ska ligga marmorskivor i den också. De har lagt in 4 guldtacker som du inte får veta om. Alltså, i slutet av det är en kökshandduk de har gjort i rutigt mönster. Lagt över och stoppat in med... Jag kan berätta varför de är så dyra. Varför? Är det så? Typiskt Hampus. Säg inte att du hade hästens. Han kan berätta för er invandrare hur det kommer sig att vi andra normala samhällsfolk betalar för det. Har du hästens säng? Säg inte jag. Nej, brorsa. Så här är det. Har du hästens säng? Nej, för fan. Ah. Våra sängramar är tillverkade av massiv, noggrant utvald furu från skogar i norra... Jag trodde han skulle säga noga utvald, jag vet inte. Jag Taj Mahal, guld från Madagaskar, någonting. De bara lagt vi har valt handstrit furu. Jag trodde han skulle säga det. Vi har åkt i den djupaste djungeln i Madagaskar och knackat ut från stubbar. Morsan har hämtat furu från Kungsängen. Från din lokala skogar. Furu, vi har det i våran bastu hemma, furu. Okej, han har din noga utvald furu. Ta det från början. Herregud. Då kör vi. Våra sängramar är tillverkade av massiv noggrant utvald furu från skogar i norra Sverige. Där tallarna växer i långsammare takt. Absolut. Jag ska också börja säga den där. Ja, du, den här mjölken, varför det kostar 50 spänn? Det var jag mjölkar kossan extra långsamt, vad tror du? Jag har ställt den där och chillat också ett tag. Och sen? Vilket ger dem maximal styrka. Kvalitet och miljöansvar ligger oss nära om hjärtat. Ja, absolut. Det är precis det där. Absolut. Var det allt? Ja. Var det hela pitchen? Ja. Så därför, 7,8 miljoner. Men alltså, brorsan. Alltså, är det någon som kan motivera hur det kan kosta? Alltså, du bara, även om det kostar 1 miljon, det kan inte kosta 1 miljon att göra en säng. Jag vet inte hur långsamt de här furuträden växer, eller ek, eller vad han nu sa. Alltså, men också så här, det var som att så här, de började bra på den här införsäljningen, sen de kom på, vänta, det kommer aldrig hålla. Vi klipper det här istället. Jag kom in där, Big Dick Energy, okej? Okay? Jag menar, jag har 250 lax, jag kollar inte ens på mig. Prata, kolla ditåt. Sen, jag blev så fattig så snabbt. Alltså jag insåg att jag har en lång väg kvar. Jag gick till jobbet. Jag bara, grabbar, ni ska ingenstans, sätt er, vi ska redigera videos. Jag har också en sån här historia som hände nu. Det infallde på Black Friday. Ja. Kul att du ändå drog upp det till lite. Jag ska berätta hur... Det finns Adnis edition, sen det finns några snäpp ner edition. Jag kommer inte ihåg om det var Sova, Mova, vad den hette. Det stod 50% rabatt Black Friday. Ja. Jag går och kollar, för jag vill köpa en fet bäddmadrass. Jag har säng, jag köpte för ett tag sedan, men jag vill köpa det så här tempur. Så du ska lägga på din säng? Ja, så att den formar sig nice hit och dit. Ja. Den här tempurmadrassen också. Först jag hade kollat så här, bara, men tempur, fan, det var någon kampanj, jag vet inte vad. Det kostar 11 000, det var nedsatt till 5-6 000. Jag bara, ja men fan, det är ändå tempur, bra grej. Den formar sig foamrolling hit och dit. Jag vet inte vad. Och så löser hälften av din bokföring. Så jag går dit. De bara, aha. Jag bara, tempur, han visar mig sortiment av tempur. Det här rullar ut matta, han bara, den här vägen, sör. Han bara, lägg det här, han flyttade mig från säng till säng. Sen bara, jag kollar, jag bara...
Jag bara, såhär, vilka, det var någon sån här skönt, fet bedmadrass. Jag bara, ej, den här var nice. Jag bara, vill ha också? Han bara, jag vet inte vad det kostar, 60 000. Jag bara... Bara madrassen? Ja, bedmadrassen. Jag bara, ja, den var skön alltså. Men jag tror att den där för 11 000 som kostar 5 000 är skönare. Han bara, ha den där. Den... Han bara, man såg också hur äcklad han blev. Han kollade på mig, han bara... Åh, oh, den där. Rissa, förstår du? Ja, Magne, hans TB skulle gå till helvete. Hans dagssystem skulle lysa rött. Han skulle minnas här. Han hämtade den till mig, brorsan. Du vet, har du sovit i en sovsäck? Ja. Vissa brukar ligga under lag under. Ja. Den var 5 centimeter, den bäddmadrassen som var nedsatt. Ja, den var så här. Du vill den ha var så här. 5 centimeter. Den visade mig var typ 35. Den var 5 centimeter. Ja. Jag bara, brorsan, vad är det här? Det jag bara, ska lägga in i mitt tält eller vad är det här? Varför? Jag bara, är det matta här? Jag fattar ingenting. Jag fattar inte så vad det var för någonting. Han bara, nej, det är 5 centimeter tempur. Jag tryck på, jag bara, vad ska du göra för någonting? Är det täcke? Jag fattar ingenting. Sen jag bara, men det står ju, jag bara, det står skit allt överallt. Det var 50% på skit där. Jag bara, men det står ju på era hemsida. Jag bara, det kanske är på hemsidan. Ni har ju 50% på allting. Alltså, han bara, nej, nej, nej. Vi har 50% på kuddar. Jag bara, kuddar? Jag bara, de här sängarna. Han bara, ja, de kostar 150 uppåt. Jag bara, när stänger ni? Hur länge har ni Black Friday? Jag bara, är det Black Week eller så att det får pågå det bara dagar? Jag ska gå och prata lite och kolla lite. Jag återkommer. Men jag gillade den där 30 cm tempur. Kanske det blir den. Hej då. Jag tog hans visitkort. Jag kastade den i papperskorgen. Åh, herregud. Oh, det där är så jävla onajs. Det där är så jävla onajs. Men alltså hörru, varför går vi inte in i sängbranschen för? Svär på allt. Vänta, vi gör också. Vi åker till Kungsängen. Ja. Vi hämtar furu därifrån. Ja, furu. Aktivt, selektivt, utvalt speciellt för dig. Vi har aktivt valt den där. Det blir ju där. Den tar vi. Den tar vi. Sen kan vi skyffla resten. Men den är, har vi valt noga. Sen vi åtminstone, vi behöver inte sälja för 7,8. Vi säljer för 2 miljoner, kom till oss. Fy fan, det är så jävla. Jag måste köpa en ny säng i vilket fall. Nu, jag vet men hörru. Nu, jag måste börja om. Okej, okay, och när vi ändå är inne på sängar. Ja. Vad är rimligt att lägga? Ni där hemma kommentera. Alltså, och frågar du mig, jag tycker efter 30, 40, 50 tusen, då är det så här, snälla bara jag får för alltså, det är en marginell skillnad efter en viss vad pengar. Är det så, kolla, helt ärligt. Jag skulle vilja att de gör sån här riktig analys. Du vet, Karolinska, de hämtar forskning. Bang for buck ska du räkna ut. De hämtar de här sängarna, den för 7,8 miljoner. Sen hämtar de en Ikea. En Ikea säng för 2 lax. 99. Ja, exakt. Och vad är skillnaden? Ja, nej jag hör det. Och jag tror att så här, jag tror att visst, det finns absolut sängar som fyller sina funktioner. Men efter 50 000, alltså om du kollar så här, om du kollar en säng för 10 000 och sen för 20 000. Där, du kanske får dubbelt så mycket säng för pengarna. Ja. Mer stoppning, moppning, sen, ja, sen 20 till 40, ja, du kanske fortfarande får nästan dubbelt så mycket säng för pengarna. 40 till 60, nu du är nere på 25% säng, mer säng för pengarna. Sen när du kommer upp till de här 200 lax, då det är en fjäder till för 100 lax. Alltså det är ja, men det. Alltså, jag fattar inte... Det, men det han sa till mig, för jag vill ändå ifrågasätta han när han sa att vi började den här fattiglapsvarianten 600 000. Jag vill ändå fråga, jag bara, brorsan, du har hållit den här, han har precis hållit en TED-talk för mig om hans jävla, hur de lägger fram de här fjädringar och grejer. Hur kan det vara så, bara, hur är det så dyrt? Jag visste att det var dyrt, men jag ska väl med det. Jag bara, 600 000, jag satte kaffet i halsen. Och han bara, en sån här säng, du köper den en gång, du har den resten av livet. Jo, exakt, för du är skuldsatt resten av livet också. Du blir aldrig av med det, brorsa. Du ska avbetala. Sen när dödsboet kommer, då ska göra upp uppdelning. Då dina barnbarn kommer bråka om sängen. För den nästan ska ta över skulden. Ja, men nej. Det var det han sa. Så det är väl det att det är ja, liksom... Det, är det inte lite vaga argument? Jag hör vad du säger. Och när folk bara... Ja, men du vet väl att du sover 30% av din livstid? Ja. De gör sån här, det är som när de ska köpa barnvagn. De bara, hur mycket är barnet värt? Ja. Vad får en barnvagn kosta? Hur mycket är barnet värt? Förstår du? Ja, det är så här, kom igen. Ja, men en säng i slutet av dagen.
Det är madrass på fyra ben. Ja. Jag fattar det finns hård, fast, inte fast. Ja. Men vad mer ska det finnas där i? Nej, det är, de har Islands häst eller på enhörning. Ja, de har valt noga granar som växer långsamt. De det, alltså, om ni där hemma har expertis kring hur sängar skiljer sig. Och vad är, alltså, så här, okay, om jag har budget på det jag sa, vad ska jag köpa? Jag märker en så tydlig skillnad när jag har sovit bra och när jag har sovit dåligt. Den här veckan har jag sovit bajs. Och du vet, jag känner det i stegen jag tar. Har du med din säng att göra? Det vet jag inte. Alltså, det är inte det som har grundat sig i det här. Utan det har grundat sig att jag gillar inte min säng. Alltså, jag gillar en del av min säng. Men min säng är för stor. Och det, jag tycker att den här headboarden är för horribel. Alltså, jag vill bara börja om. Och då vill jag köpa en säng så jag ska ha den för evigt. Därför är okej, låt mig betala 250 000 och sen jag ska ha den för evigt med selektivt vald körsbärsträd eller vad det är för något. Men jag bara så här, jag vill ändå investera i det för att jag tycker sömn är så jävla viktigt. Och jag har lärt mig det, att när man jobbar det här tempot, jag jobbar mellan 12 och 20 timmar, alltså fredagar. Jag sänder radio från 6 på morgonen, jag är klar på arbetsdag klockan 3 på natten dagen efter. Jag jobbar 21 timmar för att jag åker på gig. Och åtminstone då när jag kommer hem från en sån helg, jag vill bara lägga mig i min fucking säng och njuta. Mm. Alltså det är viktigt tror jag. Och då är jag beredd att investera. Alltså investera. Men det, det finns, jag tror att det ligger någonting i att köpa en bra säng. Men jag vill inte bli lurad. Alltså jag undrar fan, alltså hur du kan köpa en bil. Du kan ändå känna kvalitetsskillnader. Ja. Sen det finns också en magisk gräns för det blir bara knappar. Ja, 100%. Eller kameror eller datorer. Du kan ändå känna att det finns nivåskillnader. Ja. Men när det går från 50 000 som är ändå dyrt för en säng till 7,8 miljoner. Vad är det som skiljer de här 7,7995? vad är det som skiljer mellan de där däremellan? Jag har hittat sängens Rolls Royce här. Ja, men det tror jag att det är den Grand Vividus. Ja, exakt. Ja, det är den för 1,1 miljon. Ja, nej, det finns en stor version. Det är visst storebror som det heter. Vividus. Ja, kolla så Grand Vividus. Grand Vividus. Det är den som är 7,8. Men jag vet det. Sen det finns någon som heter Maximus Vividus. Men för att jag vet, annars kan jag söka på Drake Bed. Hästen, det är svensk märke. Det är svensk märke. Ja. Så Drake, han ligger och chillar i en svensk. Ja. Jag läste om Drakes hus. Drakes sovrum, han har så här, alltså han har byggt det värsta super estate. Sovrummen är stora som en genomsnittlig villa. Sovrummen är tydligen stor. Sovrummen, alltså sovrummen, ja, han har typ 11 sovrum eller mer. Men jag såg en så här YouTube-video som förklarade hela hans ritningar och sånt. I hans hem på toaletterna, om du går in på toaletten när du kommer in, toalocket öppnas och den börjar spela Hit 'em up med Tupac. Det är den där, that's why I fucked your bitch you fat motherfucker, take money, Westside, den låten spelas på hans toalett. Vilken stress att bajsa till det där. Ja, det var first time, fuck your bitch. Det är liksom. Men jag hittade massa sjuka grejer om Drake. Men alltså, hittade den Hampus? Ja. Ja, berätta. Får bara säga en grej om Drake, alltså, eller hans hus. Alltså, bor han i LA? Nej, han bor i Kanada. Han är kanadensare. Ah. Jag har alltid undrat så här, liksom, när man har så mycket pengar och man fick bygga sitt eget hus, vad hade man liksom lagt krut på? Det är en bra fråga. Komfort. Alltså, kolla, för mig, jag har en dröm. Jag vill ha en biosalong, alltså en riktig biosalong. Det som är så här, du vet, det går upp nivåer så här. Sen där bak, jag har kylmiljö, helst någon som jobbar också. Helt sånt där. Han gör kanderade jordnötter och så här. Sen skulle jag vilja ha ett riktigt bra spa. Ja, det tror jag du hade nyttjat också. Ja! Ja, fan, nu jag fick psykos för jag vet att det kommer att hända. Men vet du vad jag hade velat ha? Nej, säg inte bowlingbanan. Nej, vad ska bowling? Ja. Jag hade, alltså, utöver de här standardgrejerna, det är pool, inomhus, utomhus, kallbad, varmbad, alla de här grejerna, så hade jag velat ha jättehögt i tak. Alltså jag vill ha i mitt vardagsrum 20 meter i takhöjd. Men vet och det är därifrån ner det ska hänga en G-Wagon. Men det vill jag och ha. Ur den ska komma entrecote som är medium rare. Där har du det. Nej, men det ska bara vara så här, what the fuck? Nej, men okej, jag ska säga en grej. Jag är typ lite rädd för hus med högt i tak. Alltså, det är fint med högt i tak. Men när det är så här, nej, kloster. Det, ja, det vill jag ha. Nej, jag känner mig typ osäker att vara där. Jag gillar när det är normalt taket fast det får vara lite högre. Ja. Men det ska inte vara så här. Dorime! Ja, jag vill ha Dorime! Nej, jag får typ ångest. Det ska eka.
då, hallå, hallå. Så ska det vara. Nej, det där klarar inte av. Men då köp en kyrka bara. Jag hade ju kunnat, Zlatan gjorde ju det. Ja, nej, men han ville ha Dorime. Nej, det där är för ångest. Men alltså, biosalong, spa och sen du vet en fet, du vet, så här, alltså att mastern, sovrummet är så här brutalt. Att man ska ha fet outdoor-grej. Men du vet, Sverige, vi lever ju tyvärr i kaosland. Men hade du haft en Grand Vividus för 7,8 miljoner i det här sovrummet? Ska jag vara ärlig, jag tror fan inte det. Berätta Hampus, vad är Grand Vividus? Drake har en sån bland annat då. Ja. Och sängen är handgjord i ull, bomull och hästhår. Vänta, ull, bomull och hästhår. Det är ju helt vanliga grejer. Är hästhår vanliga grejer? Nej, men jag menar bara så här, det är lätt att få tag på. Alltså det är mer så jag menar. Det är inte så utrotningshotad häst. Nej, men alltså det är inte så att de har lagt in så här, att de har smält guld och gjort bomull utav. Alltså det är inget som är så här. Om du går till Fransén då, du får en upplevelse. Ja. Men hästhår för mig, det låter inte som att de har gjort något extraordinärt. Nej, det kostar inte 7,8 miljoner. Exakt. Det fattar jag. Okej, fortsätt. Ja, hästhår, bomull och vad sa du mer? Olja. Olja, tyst. Själva madrassen ligger på en bas klädd av schackmönstrat läder med detaljer gjorda av guldmässing som väger över 1 ton. Och tar vänta. Så det är guldmässing? Lyssna hur de vävde in det här riktigt halt. Den är på en plattform i läder med detaljer av guld och mässing, sa du det? Exakt. Men det är inte 1 ton guld. Nej, och det är inte heller, det behöver inte heller vara äkta guld då, eller? Nej. Det är en bild på den. Men brorsan, de har lagt 2 knappar. De har lagt sån här, man sätter lapp på en sån här grej. Så här, matveckans matsedel. De har lagt 10 sådana. Som också är, vi vet inte om det var det. Alltså, det kan vara guldspray. Det kan vara platerat så att du biter in i din choklad, förstår du? Okej. Okay. Och sen? Men den såg ju riktigt... Den det såg där ju, kan inte vara allt som du betalar 7,8 miljoner för. Den såg ju riktigt så här drakeig ut. Ja, gör jag. Riktigt snuskig valla. Ja, exakt. Det är riktigt, om du går på så här swingersklubb, ja, de har en sån där färgad i den där varianten. Men det är lite, alltså att ha en svart säng i det där, det blir lite för mycket så här. Shish, hämta en vattenpipa bara, det är det som saknas. Ja, faktiskt. Alltså det är så här shisha café. Det är så här stjärnmönstrande grejer. Exakt, sen du lägger schackbräda, du spelar chess också på det, sen backgammon, då är du klar. Okay, fortsätt berätta. Ja, jag tror det är produktionstiden som sticker ut här. Brorsan, nu den tar 600 timmar. Och ja, brorsan, det är för att de sitter, de gör det på 3 timmar, sen de dricker kaffe. Nej, sen de chillar. 597 timmar. De bestämmer priset. Ja. De bara, nej, säg du priset, nej, säg du. Säg du först, nej, säg du. Men berätta, vad står det med? Finns det någon Juri, jag skulle vilja ha ett schema för hur de här 600 timmarna går till. Sån här Slack, vet du vad det är? Det är så Slack, det är sånt program så här riktiga företag har. När de ser vad deras anställda gör. Och så bockar de av så här tasks. En sån borde man ha för den här. Det finns säkert en process. Men jag undrar vad deras markup är. Jag bara undrar, okay, men vad kostar den här sängen att göra för hästen? Det kan inte kosta mer än 1 miljon att göra en säng för 7,8 miljoner. Vad 1 miljon, jag tar i. Vad står det med? Men den är ju också designad av en känd designer då. Ja, nu de gömde alltid bakom det. Okej, okay, de bara, vi hämtar Picassos lillebrors hunds häst katt. Sängen är inte bara för den som vill sova gott, säger de. Nej, den som vill knulla skönt också. Den som vill göra sina läxor i sängen också, du kan göra bra. Och du vill prata med kompis telefon, det går också bra. Jävlar, vi måste avbryta. Jävlar, förlåt. Det är en säng för den medvetna konsumenten som även uppskattar ett unikt, gediget svenskt hantverk när det är som bäst. Det här är riktigt snäckhojl. Uppskattar du svensk hantverk när den är som bäst? Är du en sån som inte bara vill ligga skönt i din säng? Då har du Maximus videos och lämnar Maximus och lämnar på skön. 7,8 miljoner. Ta 600 timmar. Varför? Vi vet inte. Hörsch. Just det, det går bäddmadrass. Och nej, det går lakan och örngott. Men alltså, okej, fortsätt. Förlåt. Alltså, det här är sjukt. Det här är det roligaste jag har hört. Det är det roligaste jag har hört. Men de säljer det här på ett sätt som är så här, de här orden betyder jack. Det är som om vi ska göra då övergången live. Ja. Och vi har bestämt att vi av någon anledning vi ska ha biljettpris på 1500 spänn. Ja. Okej, okay, så vi ska ha det.
Då, vi kan inte säga till dem, upplev Anis och Berra och skratta med oss, för det är inte värt 1 och 5, okay? Utan då vi måste säga, kom hit och upplev en aura utav healing, ja, och skratt, ja, så vi måste ha doftspray i salonger, ja. Vi måste hänga i, nej, upp och ner i taket. Det är bara så här, mjuka värden och ord. Men jag frågar, om vi då säger att det är svensk konst och vi pratar extra långsamt, kan vi motivera 1500? Men alltså vänta, du var inte klar va? Jag kan tillägga en sista grej. Ja, jättegärna, jättegärna. Jättegärna. Jag är inte sån där. du har tagit ut mig frysen, men det är en bit i 7,8 miljoner, det är kvar en bit. Ett inbyggt ventilationssystem. Vad blev det för kontorslokal där? Inbyggt ventilationssystem. Ja, det var, vi har lufflades protokoll. Det kommer en kille och kollar i ventilation. Det kommer en slang ur den. Och den slangen, den droppar sig ner i riket. AC unit. Men vadå ventilation? Du trycker, du börjar gå sådana. Bror, då har jag frågat dig, brorsan. Sätena i min Mercedes, de har ventilation. Och jag har 5 säten. Och de kostar en fjärdedel av den här sängen. Mm. Jo, nej, men en fråga, är det svensk hantverk när den är som bäst? Nej, det är tyst hantverk, tack så mycket. Vad sa du? Nej, men det är så att varje strå då fungerar som en luftväg i miniatyr. Men det där, varje? Ja, det finns varje? Det. Varje vad? Varje strå. Strå vad? Det är liksom, det är en ihålig tub med mikroskopisk kapillär aktivitet. Manne, kom hämta mitt persiska hår också. Varje strå den här funktionen, vänta men bara. Men det de menar då, om jag förstår det rätt, det är att de är tryckt ihop hästhår. Och det ska du ligga på. Det är det som är hästens säng. Men sen de har släckt in ull och bomull också. Mm. För att fylla ut. Och det de säger, det är inte att det är en aktiv AC i den här ventilationen. Utan det enda de säger är att mellan hårstråna det färdas luft. Det är det de säger. Det är som när man säger så här, det här materialet andas. Ja. Men egentligen det har ingen betydelse. Det andas inte jack. Nej, men det är det där snake oil. Sjukvård. Okay. Ja, men en fråga, Hampus. Står du när de stänger? Och jävlar, vi kan få ett visitkort. Hörru, vi förbrukar våra chanser att ha samarbete med hästens. Nej, vi kan ha samarbete med åsnans istället. Åsnans! Konkurrerande verksamhet! Äkta åsnehår! Direkt från centrala Mellanöstern. Högst upp i bergen. Noga utvalda åsnor. Långt upp i Kirgistan. Ja, vi är noga utvalda åsnor. Ja, fy fan, vad roligt. Åsnas. Herregud. Ja, kärlek och hästens. Kärlek och respekt till er. Ja, det är hästens. Vi... Men vi är, vet du vad? Vi är öppna och blir bevisade motsatta. Exakt, så hästens, om ni ser det här... Och vill ge oss en säng för att vi ska förstå. Förstå. För vi förstår faktiskt inte. Och vi vill om gärna... vi kan förklara för oss i form av en grand vividus hemma hos mig, då... Jag måste ha sova över och se varje kväll. En varsin, morsa. En varsin, minst. Eller ge oss 870 säng åtminstone om du har. Ge en sån här fängelsesäng innan Astrid visar mig. Han bara, det här är din prisklass smuts. Han bara, du kan ha den pallen här. Om du sitter så här och du kanske kan somna 200 000. Han bara, vi har den här jättefina pallen. Han sitter sittande. Eller sover det sittandes. Han bara, aha, du sa gå till 200 000. Ah, jag ska visa dig våra kuddar. Han bara, jag har jättebra plät för dig. Den är 60x60. Du kan dölja ditt ansikte på den. Åh, herregud. Ja, för fan. Vad roligt. Alltså, du vet vad jag har konstaterat bara. Berätta. Alltså, jag blev singel för, vad är det nu? 2-3 månader sedan eller vad fan det är. Och det är så jävla weird i början. För att helt plötsligt, det är väldigt tomt. Mm. Vilket det är, alltså oavsett. Liksom, nu är det liksom inga... Nu var det, delvis var det mitt beslut, men vi är heller ingen bad blood. Alltså vi är cool. Men det blir ju tomt. Mm. Alltså det är på samma sätt om du skulle försvinna i mitt liv eller jag i ditt liv, det skulle bli tomt. Det blir ju en förändring i ens rutiner, vardag. Ja. Så att det blir, man behöver typ ersätta det med någonting. Ja. Och jag har liksom inte känt så här, en stress av att gå vidare eller att träffa någon annan, utan jag vill ju liksom bara så här. Alltså jag har insett någonting som jag har lärt mig, det här tar ju med mycket från dig, det är att bra saker tar tid. Mm. Och i alla relationer jag har haft, jag har kastat mig in i dem. Jag har blivit tillsammans efter 5 minuter. Det är liksom jag måste ha det här, att man ska dejta i ett år.
du vet, inte första veckan jag vill bjuda dem på en resa till Paris. Alltså det, de här grejerna måste softa med dem. Vilket jag fattat. Jag pratade med jag har en tjejkompis, okej? Okay? Det här är en tjej som jag bodde granne med för några år sedan. Vi är väldigt bra vänner idag. Hon hade en liten grej för mig ett tag. Vi hade en liten flört sen vi insåg fan vi är grannar, du vet, vi bor 6 meter ifrån varandra och vi gillar varandra som fan. Det är inte så jävla smart och liksom fuck upp den här grejen. Det är bättre vi är homies bara, vi har varandra. Det är också så jävla, det var fett nice att bara ha någon så här nära. Men vi gick en promenad och då snackade vi om det här och hon har ju sett mig med liksom hur jag är med tjejer och hon bara, du ger för mycket. Hon bara, du ger för mycket. Resor, du vet, fina restauranger. Hon bara, det är som att du tar hinken du har full av kärlek och du vänder den så här upp och ner. Hon bara, det är inte så det går till. För det kommer ta slut. Och då står du där och bara, vad fan ska jag göra nu? Hinken är tom. Ja, och du har också sagt det här till mig många gånger att du bara, softa brorsan. Du bara, varför ska du typ när jag köper dyra presenter och sånt. Du bara, vad ska du köpa nästa gång då? Du ska gå och köpa Grand Vividus. Men du vet, så jag har bara så här, och jag vet att det här grundar sig säkert massa saker. Jag pratar mycket om det här också, att så här, men jag har ju varit rädd att jag inte ska räcka till eller att jag måste vara så pass bra, bättre än någon de någonsin har träffat och någonsin kommer träffa, som gör att så att jag inte blir utbytt. Det är en rädsla att bli utbytt. Ja, och jag måste bara säga att det är mycket det jag bottnat i när jag pratat med dig om de här presenterna eller grejer du gör. Jag tänker så här, vad kommer det från att du känner att det inte är tillräckligt om man köper någonting mindre. Alltså det bottnar inte om du köper en fin den här, fin den här. Nej, och det är saker jag har insett. Men hon, min väninna då, som hade en liten grej för mig. Hon bara, jag blev inte kär i dig när du var så här givande. Utan när du kom till mig och bara, det är bättre att vi är kompisar. Då var du bara dig själv. Och så lärde jag känna den du är på riktigt. Och det var den versionen av det jag tyckte om. Inte den här överdrivna som gick och köpte. Jag visste att hennes hund var sjuk. Det. Jag gick och köpte hundleksaker. Och de här grejerna som är jättefina. Men som kom av fel anledning. Jag fick en så jävla tankeställare av det. Och jag tycker det är så intressant. Men med det sagt. Den här hösten. Jag har haft jävligt, jävligt, jävligt mycket jobb. Jag har haft mycket så här. Alltså inte bara min relation, men det har varit liksom andra professionella grejer som jag har behövt förändra och liksom göra om i hela organisationen som är allt det här. Och det är mycket grejer som du vet som påverkar den. Och ens, alltså allt det är läskigt, det jag har varit rädd mycket i så här, nästa steg. Alltså det är mycket grejer bara. Och det, när jag har kommit, och jag har haft så mycket att göra, det, jag går hem från 6 på morgonen, jag kommer hem 8 på kvällen. Det är från start till slut. Så kommer jag hem och det är så fucking tyst. Det är så fucking tyst. Och jag bara säger, jag känner mig så jävla ensam. Mm. Vilket är sjukt, för jag är inte ensam. Jag är inte det. Alltså att säga att jag är ensam, det är helt efterblivet. För att jag Men ensam kan ju vara en känsla. Det behöver inte vara att du inte har människor. Det kan vara en känsla som bor i dig. Och då märker jag hur jag liksom... När jag blir ensam med mina tankar. Alltså jag hade en natt jag skulle sova. Alltså jag hade sådana katastroftankar. På en nivå. Som var helt fucked. Alltså det var en tuff natt. Alltså jag sov i 40 minuter. Så jag var tvungen att gå upp och spela ett tv-program. Vad var det för tankar? Det var allt möjligt. Allt möjligt. Och det som är så farligt med det där. Det är att. När det där maskineriet sätter igång. Jag har strugglat med det länge. Men det här maskineriet, det var som att den hade för en natt bara. Det har bara skett en gång. Det var som att för en natt den bytte motor från en vanlig Nissan Micra till en V8 trippelturbo i en Lamborghini. Och den stack. Och du vet, en liten skitgrej. Rätt vad det var i mitt huvud. Det absolut värsta var jag i. Mm. Och jag var i det. Jag började sätta på musik och podd och jag måste stänga av mitt huvud för att jag hade ont i magen. Alltså det här är hemskt. Och jag bara så här, jag vet inte vad det var för, men det var helt fucked. Och det var så jävla onajs. Men har du haft så här förut eller? Inte på den här nivån. Inte när det inte har grundat sig i någonting. Innan har det varit så att jag hade inbrott.
Då kunde mina katastroftankar vara att jag ligger och sover och jag ser framför mig hur en inbrottstjuv står framför mitt huvud. Och det där är bara PTSD och rimliga liksom, tankesätt. Men här var det bara att jag hittade problem som jag tog ur luften. Mm. Och jag tror att det där är att jag så här, det blir att jag mer och mer då undviker att vara själv med mina liksom, tankar i rädsla att jag ska hamna i det igen. Förstår du vad jag menar? Mm. Ja, så det är ju samma sak som att det blir, alltså, det blir en inre stress. Det är samma sak om folk får panikångest till exempel. Då kan de ju ha problem efteråt med panikångest för att de är rädda att de ska få det i andra situationer. Så det, stressen ligger ju, oron ligger ju hos dem själva. Så de undviker vissa situationer för att de, tänk om jag får det här, tänk om, alltså förstår du, den känslan. Jag tror liksom att det är viktigt att du ändå liksom funderar på var de här grejerna grundar sig. För att jag tror att så här, du har högt tempo, högt liv. Jag har sagt till dig förut så här att det, man behöver ändå alltid tid för reflektion och fundera. Och om du aldrig har det, då läggs du bara på. Liksom. Det är som ett kuvert som läggs på till slut. Din inkorg är bombad. Wow. Du behöver ändå hantera vissa saker. För jag tror att det är ganska mycket saker som händer i ditt liv. Alltså samtidigt som du gör alla dina andra grejer som du kanske då prioriterar längst bak. Ja. Och så växer det där. Och då till alltså du kan springa ett tag i ditt liv, alltså speciellt när du är ung. Ja. Sen när du blir äldre, det, alltså, det går inte. Det, din kropp eller ditt, alltså ditt liv kommer ikapp dig. Ja. Det är helt omöjligt alltså. Ja. Alltså jag vet bara att så här, efter den natten så jag vaknade, alltså jag kom hem dagen efter det död för att jag hade sovit 40 minuter. Sov 11 timmar nästan. Vaknade, käkade, gick till gymmet. Och då bara så här landade jag i och sa okej, det där var knas. Jag har ju ett litet hum om vad det grundas i. Men det är liksom det är alldeles för lite tyckte jag. Och då tänker jag på en grej som min psykolog sa till mig. Hon bad mig lista grejer som jag kan oroa mig för. Jag listade 10 grejer, hypotetiska grejer. Det kunde vara allt från att jag ska ramla och dö. Till att, alltså allt möjligt. Mm. Och hon bara, okej. Okay. Hon bara, berätta nu exakt vad du tänker när du tänker på de här grejerna. Du får berätta varje grej i detalj. Hon bara, okej. Okay. Hur mycket av de här grejerna har ens varit i närheten? Hon bara, ens varit i närheten av att vara i närheten av att hända? Jag bara, ingenting. Hon bara, exakt. Hon bara, nästa gång du känner så här, tänk på det. Och då landade jag lite i det dagen efter och bara, oh, fuck. Det var jävligt, det är så jävla dumt. Men det är som att det är så lätt att säga i efterhand. Men det känns som att när man väl hamnar i den skiten. Nej, det är jättesvårt. Så går det är inte bara så här, nej men vänta, det här har aldrig hänt. Skitsamma. För om det vore så enkelt. Alltså det värsta med trauman är ju inte alltid incidenten av trauman som hänt. Det är ju att man uppspelar situationen i sitt huvud om och om och om och om igen. Och att du aldrig blir av med det. Så att det blir, att du lider ju, alltså ditt lidningsförlopp, sen beror på såklart vad du har varit med om. Men din process av att lida blir ju ännu längre. Ja. I ditt huvud. Ja. Men det är så sjukt, för jag kommer tillbaka till det här som Zlatan sa i den där Pierce-intervjun som jag pratat om. Att så här, han bara, lycka är inte, det är inte ett ständigt konstant, mående. Nej. Det är inte någonting du uppnår, utan det är ögonblick. Och jag vet att jag hade varit på turné, jag hade varit i, det var en två dagars. Eller om det var, jag var bara i Karlstad. Jag hade varit någonstans, jag hade haft det. Jo, jag var i Karlstad, 1100 pers. Och fucking O'Larrys i Karlstad. Det var värsta festen, det var så jävla fett. Och så kom jag hem helt taggad. Det var en söndag, jag var lite bakis, men jag var på bra humör. Det här var lycka, jag kände lycka då. Så jag fick ett DM, det var någon som skrev efterblivet. Och då det försvann. Den tog den lyckan ifrån mig. För att jag blev irriterad. Och då var det så jävla svart på vitt för mig, det var vad Zlatan menade. Det jag bara sa, han har en fucking poäng. Men det var fan, det var inte nice. Jag tror jag ska prata med någon om det. Men alltså så här, vet du vad det kan vara som gör att du tänker så här? Alltså, har du någon oro? Har du någon rädsla för någonting? Nej, men jag hör rädsla för 1 miljard grejer. Men vad är det som skrämmer dig mest? Det kan vara allt möjligt. Det kan vara allt från så här, alltså de så här, bolagsförändringarna som jag gjort i min organisation. Där det är liksom lite mer nu att klara sig själv och hitta nya vägar för att vissa grejer inte har funkat. Det är skitläskigt. För jag har mer eller mindre släppt den riktiga tryggheten jag alltid har haft genom allt jag har gått igenom. För mina de här senaste 6, nästan 7 åren känns som 20 livstider.
Alltså visst är det ett ljud eller ett dance. Jag minns inte ens vem jag var under de 3-4-5 månaderna. Jag ledde Melodifestivalen. Jag kommer inte ihåg någonting. Allt var fucking suddigt. Och det jag kommer ihåg var att jag hade vissa saker och vissa människor att luta mig på. Som jag inte kommer ha nu. Och det är ju rätt, det är läskigt. Det är som att du ska cykla för första gången utan stödhjul. Jag vet att det går att cykla. Jag ser andra människor cykla, jag vet att det går. Men det är läskigt att använda ljudet, för man kan ramla och slå sig. På samma sätt som att det är så här, nu helt plötsligt, det sitter två vuxna människor här. Som varje månad, de får in en lön. De betalar hyra, mat på sitt bord. Med hela den här fucking cirkusen. Det är ett helt annat ansvar helt plötsligt. Det är helt plötsligt, det slog mig att så här, det här är inte bara det här roliga grejen som jag gör och tjänar lite deg på. Utan det här är så mycket mer och ska bli så mycket mer. Och jag är beredd att liksom dö på kuppen. Men jag vet att jag måste göra så jävla mycket. Och det är läskigt. Och de grejerna kan vara så här. Och det är bra att det är det. För man känner att man lever. Man utmanas, man utvecklas. Det är bara en sån grej som att radion. Jag sände radio. Helt plötsligt jag hittade ett spann på dygnet mellan 6 och 10 när jag ligger och sover annars. När jag helt plötsligt kan tjäna pengar. Bra pengar dessutom. Och nu jag vill aldrig ta bort det för att det är så jävla nice. Alltså det är en look, det är bara effektivt som fan. Och jag bara så här. Jag vet att det man tar risker och man återinvesterar och man gasar. Och det är väl bara så här, en rädsla att saker och ting ska gå åt helvete. Och det kan vara en liten grej, det kan vara en liten grej. Det kan vara att fan, vi hade sämre siffror på radion den här veckan. Som sen i mitt huvud kan marinera som en riktig jävla långkok. Och rätt vad det är att jag är hemlös och Kevin och Hampus också är hemlösa. Och det är bara mycket tankar. Och jag tror att det också är det årstiden, det är mörkt hela tiden, det är massa. Jag tror att det är mycket faktorer i det här. Och jag vet att jag la upp på Instagram så här bara. Det var någon som gjorde en frågestund och de bara, men vad irriterar du dig på? Nej, hur mår du? Och då skrev jag bara, jag mår bra, för jag mår bra. Överlag, jag mår jättebra. Men jag känner mig jävligt ensam. Mm. Och det är också nytt att vara själv. För att jag var med någon i 9 månader, mer eller mindre varje dag. Man kom hem, då hade sällskap hela tiden. Nu är jag tillbaka ensam med de här tankarna. Nu jag måste brottas med dem igen. Det behövde jag inte då, för att jag blev distraherad från dem av en annan människa. Men är det... Pratar du om alltså de här problemen med din partner då? Eller var det bara att du distraherade dem? Och inte Nej, jag pratade tror jag dem? Kunde prata med dem, men jag tänkte inte på dem lika mycket. Nej, men för så länge jag har känt dig så kan jag få känslan av att du är ändå ganska bra på att distrahera, alltså låta dig distraheras från saker och bara göra det men som är kul. Eller som, jag förstår, du vill inte lägga fokus på andra. Nej. Men där du trycker undan, du kan bara göra det till en viss nivå. Ja, men jag kan inte smälla upp den dörren helt heller. Nej, men du kan öppna den lite och lite, lite åt taget. Så att sen kan du ha den helt vidöppet. För det är ju målet. Att den dörren ska vara öppen. Och det ska inte vara någonting. Du ska inte få något anfall på natten för att du börjar springa iväg i tankarna. Men då tänker jag också på det så här. För det är inte alltid att jag får det. Ibland jag sitter bara, okej, nu ska jag vara ensam med mig själv. Mm. För att folk säger att jag kan inte vara det. Jag ska vara i min tystnad. Så jag sätter mig i soffan eller går en promenad utan jag tar ut mina hörlurar. Och det var en gång jag glömde hörlurar. Jag skulle till kontoret. Jag promenerade till kontoret. Jag bara fuck, mina hörlurar är på kontoret. Jag bara okej, jag går. Jag kommer inte vara någon gång du bara det är nice gå och lukta på fåglar eller vad faktiskt sa. Två andra kvinnor där. Ta in miljön. Ta in miljön. Och så gjorde det. Det var skittråkigt. Mm. Jag bara den här promenaden ger mig jack. Jag borde åtminstone kunna lyssna på Joe Rogan berätta om hur man ska äta kött någonting. Ja, men alltså, det är också för att du är ju van att distraheras. Det är därför den är skittråkig. Det är inte så att, att gå runt eller vara med sig själv eller chilla. Att det är så här, wow, det är livets höjdpunkt. Men du kan inte ha livets höjdpunkt 24-7. Nej. Men det var här också en person sa till mig. Han bara, du mår så här för att du är dopaminmissbrukare. Ja, det är du. Hela tiden. Du lever livets liv 24-7. Så att du blir dopaminjunkie. Ja, men det blir också så här, typ som nu. Typ det här avsnittet vi spelar in. Den här grejen som vi hade innan om hästens sängar. Mm. Och vi gråter av garv. Mm. Eller vi chill-grejerna. Mm. De där grejerna för mig är guld. Mm. De där grejerna för mig, jag försvinner. Alla mina problem försvinner. För det enda jag kan tänka på där då, det är de här fucked up grejerna vi garver åt. För att det är fett roligt. Sen kommer jag hem. Och jag tror att det är slut då. Och då måste jag gå och vänta på nästa sån.
Och då måste jag sysselsätta mig. Det är därför jag får de här grejerna. Jag ska bli fotograf och jag bygger musikstudios. Och, ja, och det är där du behöver hitta ett inre lugn. Typ som nu, när jag går hem härifrån. Ja. Klockan är ändå 9 på kvällen. Ja. Jag kommer gå hem och tänka, fy fan vilket roligt avsnitt. Sen kommer jag komma hem. Jag kanske kommer ta dusch eller lägga mig i badet. Slappna. Du menar att under den här tiden du har ingen podd, ingen Nej, musik? Jag brukar, det finns en, jag har en spa-lista. Jag visade det för grabbarna häromdagen. Ja. Jag har en spa-lista som jag brukar köra när jag ligger i badet ibland. Ja. Så jag brukar tända ett jättelitet värmeljus. Jag lägger det längst bort i badrummet, sen är det kolsvart. Det är bara för att jag vill att det ska vara så mörkt, men jag ska kunna se den där lilla, lilla lågan. Så jag ska ändå, alltså, jag ska känna mig typ som att det är, jag syns inte, men det finns, jag kan se någonting. Ja. För då känns det som att jag är mer avskärmad. Vad tänker du på? Då jag tänker på allting. Jag tänker på typ så här, vad har jag gjort den här veckan? Och vad ska jag göra? Hur mår jag? Är det något jag oroar mig över? Då tänker jag på det. Jag försöker ta in känslan. Jag försöker liksom inte, fan det där var jobbigt, nu ska jag tänka på det här som är kul. Jag tänker så här. Det är min kontent, är att jag landar väldigt ofta i tacksamhet. Jag vet att jag sa det förr, jag brukar göra någon form av bokslut med mig själv varje dag. Att så här, för ibland kan man vara så här, fan vad jobbigt det är. Fan, och så, den där skulle jag göra, jag är så stressad, allt så jobbigt. Sen bara går jag tillbaka med mig själv. Ja, men så här, jag gör det jag älskar, jag är frisk, jag är hit. Och då är plötsligt blir de där problemen inga problem alls. Så jag försöker liksom ändå landa i någon form av så här, fan vad jag är tacksam över allting som är. Och då blir det så här, då blir jag lugn. Sen är det så här, det är inte så att jag gör det i 5 timmar. Men det är att jag försöker bara slappna av, jag försöker känna hur kroppen känns, jag försöker känna mina, alltså jag försöker känna, alltså ibland jag kanske så här, om jag har nacken, jag liksom rör lite, alltså jag vill bara göra allting långsamt, som de här tallarna i skogen som hästen har. Jag gör allting bara väldigt långsamt, försöker bara ta in, och typ som du sa så här, ja men jag oroar för så här, vad ska hända sen? Eller jag har gjort de här grejerna och lutat på människor som jag har haft. Då kanske jag skulle tänka så här, hur har de här åren varit med de här människorna? Vad har jag gjort? Jag försöker fånga upp alla ögonblick. Jag försöker tänka så här, hur skulle det här kunna vara på ett annat sätt när jag gör det själv? Kanske måla upp sådana bilder. Hur jag ser, hur jag gör. Alltså, förstår du? Det är liksom så här, jag bara sorterar, rensar ut allt de här grejerna som jag kan tänka. Eller om jag oro för ditt eller datt. Jag bara tar ut allting och lägger det på bordet. Ja. Det är som ett stökigt rum. Antingen du kan stänga dörren till det där, eller så bara öppnar du det och bara fan, det knutar hit och dit, och sen du börjar med en sladd och så tar du och så lägger du ut den där. Då är det i alla fall fixa en sladd. Uh-huh. Sen gör du så där. Du kanske inte gör hela rummet direkt, men om du gör så hela tiden när ditt rum är klart, varje gång du går in i det rummet, då du kommer ligga en sladd där. Då du viker den, det är klart. Och då det är inte så mycket att rensa, men det är klart att så här, ibland kanske man kan vara typ som när jag, typ de senaste tiden, då har jag tänkt mycket på det med bästa test. Varför, hur kommer det sig att jag, vad är det som gör att det blir skillnad för mig när jag går upp där än när jag sitter här? Vad är det som gör att jag blir mer stressad? Är det för att jag känner någon press? Det, så här, det var en kul grej. När jag låg i badkaret häromdagen då, förra veckan när det hände. Då jag satt och tänkte på så här, ja, men så här, hur jag ska tänka. Och ändå så här, jag vill känna en bekväm plats. Vet du vad jag liksom, som slog mig då? Vad som spelades upp i mitt huvud? Det var när jag hade Jaiman Hun så här. Kommer du ihåg det? Och jag frågade honom. Jag bara, men... How is it, Mr. Jaiman? How is it when you know you're gonna go to work tomorrow and they're gonna put the camera on Rick? And you know that the actress you have in front of you is Leonardo DiCaprio och Morgan Freeman. Jag bara, hur kan du liksom... Alltså, vad händer hos dig? Känner du inte press? Känner du inte så här, vad gör jag? Alltså, hur kan du bara köra? Alltså, du vet att det... Alltså, förstår du? Det blir ändå så här grej. Vad svarar du? Då har han kollat på mig. Alltså han var ganska, du vet vem han pratade. Han var ganska lugn. Han var eftertänksam. Han var skön. Han var djup. Jag gillade honom. Mycket djup. Ja. Han bara, han sa någonting till mig så här. Varför skulle jag tänka så där? Han bara, i slutet av dagen. Han bara, vi alla är människor. Han bara, de kan tänka samma sak om mig. Han bara, och så jag kommer inte ihåg exakt hur han sa det. Han bara, if they bring you in a room with Leonardo, någonting den still, han bara, this is not charity. Han bara, if you are there, there's a reason why you are there. Ja, vad maskin. Jag fattar vad du menar. Då han, alltså brorsan, då, jag måste äta magnesium igen nu. Alltså, jag kommer ihåg att jag låg i badkar och tänkte sådär. Ja. Jag förstår det, de här, de har inte hämtat mig för att Nej. Det är välgörenhet. Nej, jag är där maskin. Av en anledning, ja, förstår du? Du blir så fucking badre. Och du vet, sådana där grejer kan jag ligga och fundera på. Och du vet, att hitta ett inre ro. För att om du inte har inre ro, då du kommer stressa, du kommer trycka bort det här. Sen när du är den här tanken, då
då kommer det där bubblas upp igen. Och gör det så här, om du inte har tråkigt eller om det bara är fyrverkerier här uppe, hur ska du uppskatta det slutet om det är din vardag? Det är precis som att våra avsnitt, har du bara garv med inget djup, det blir ingen kontrast. Jag tror att det är det som gör helheten att det blir nice. Ja. Att vi kan garva åt Vinidius eller vet, den här sängjäveln med häststrån som andas. Ja. Och så kan vi prata om såna här saker. Ja. För att det visar ju ändå att så här, livet är ju inte bara garv. Nej. Livet är ju upp och ner. Ja. Men det handlar om att försöka liksom kanske platta till dalarna lite. Ja. Men så att du, så här, för att har du jättehöga toppar, då får du antagligen jättedjupa dalar. Det ligger nog någonting i det, men vi måste börja avrunda nu för klockan är tjock sent och jag ska upp sända radio. Hampus, har du något att tillägga? Det. Vi har en video här. Ja. Från Kevin. Okej, kul. Jaha, är det veckans höjdpunkt igen? Yes. Den här våran thailändska svenska redigerare. Han har suttit i Paint. Varsågod, det här är Kevins mästerverk dedikerat till Peres Batre. Usch, ja, det, jag ser det, thailändsk skoter. Ja, det är bara på ett moppe. Han och hans lejon. De är på väg för att hämta. Nej, jag gillar ändå hur jag ser ut alltså. Vi är på väg att välja mycket noga valda furu. Men bro, jag förstår att du är orolig att dina anställda gör sådana här videos på dagtid. Jag hade också varit mycket orolig. Får jag betala en löp, han ska göra det här. Men du, alltså Kevin, kan du göra alltså sådana här videos jättemycket? Jag tycker det är nice alltså. Gör någon lång film med 40 minuter och sådär. Vi har premiär på Rigoletto. Men det är där någonstans vi kommer avrunda Sveriges enda talkshow, då är vi igång. Prenumerera på YouTube om ni kollar på YouTube. Lämna en skön recension om ni lyssnar någon annanstans. Vi är tillbaka igen nästa vecka som vanligt. Och då det är andra advent. Då vi kan släcka den så länge. Tack för att ni har lyssnat. Tack kära till Hästens säng. En fråga, är det här för sin skull eller är det... Nej, unna dig. Ah, tack. Det är från Kevin till dig, han har köpt oss sina egna pengar. Fan, du gör videos, du hämtar Dumle, du är fulländad. Men vi ses igen nästa vecka. Tack för er kärlek. Tack för support. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba. Hej, hej, hej. Hej då.